Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag är jag sjukt julig som ni ser. Jag ska ha lite julpartaj på jobbet. Men idag ska vi göra någonting som jag är så löjligt taggad på. Och det är att äntligen få testa Linda Maries collab tillsammans med Gloss Gods. För er som inte vet det, Linda Marie är en toppen tjej rakt igenom. Så hon gör både YouTube, Instagram, hon skriver böcker, alltså hon gör allt. Hon poddar, hon gör allt och hon är en helt magisk kvinna. Och hon har gjort en palett tillsammans med Gloss Gods. Och Gloss Gods är, för er som inte vet det då, ett svenskt märke som är baserat i Umeå, som Marielle har skapat. Och jag älskar även Gloss Gods. Allting som jag har testat ifrån Gloss Gods har varit, och jag ser mycket fram emot att testa ännu mer saker. Men idag så ska vi testa Linda Maries palett. Precis nu innan den här videon så har jag gjort swatches så att jag kan klippa in här. Men vi börjar prata lite om paletten. Den här paletten kostar 299 kronor. Det är en 9 pans palett. Det är 4 stycken matta, 4 stycken skimmer och ett glitter. Jag gillar verkligen färgkonstellationen. På baksidan så står det så här: den här paletten är till dig. Alla färger bär namn efter några av de egenskaperna som jag vet att du har. Jag vill att du ska ha de orden som en liten påminnelse när du öppnar locket och ser dig själv i spegeln. För vem du än är som läser det här just nu så vet jag att du är fantastisk. Den här paletten är bara en liten guldkant till allt det vackra som du redan är. Glöm inte det. Jag tyckte bara att det var så himla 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 fint. Ni vet att jag inte är en speciellt neutral person, men om jag jobbar med neutrala skuggor så gillar jag verkligen den här typen av neutrala skuggor. Jag tycker att det är jättefint. Så jag ser mycket taggad på att använda den här. Det är en neutral palett, jag tror att de flesta äger någonting sånt här i sin kollektion. Men jag tycker att det är en väldigt väldigt fint färgval. Bra valda skuggor, bra, lagom mellan 4 matta, 4 skimriga. Jag tycker att glittret är roligt, det är ögonsäkert liksom. Så det är bara slappa på det, ni behöver inte vara oroliga över att det kommer göra illa dina ögon och så. Men jag primar mina ögonlock nu med, nu ska vi se här vart jag har den, Peel Away Space i shade nummer 02. Och sedan hoppar vi in i paletten för att, I'm excited. Som ni förstår så är jag inte lite taggad på den här paletten. Jag har prövat mina ögonlock nu. Jag tänkte att jag skulle göra en ögonsminkning såklart. Jag kommer börja med den här bruna här uppe. Som är lite mer mörk och jag vet inte riktigt vad den heter. Om det är, jag vet inte aldrig hur man läser det här. Om man vänder på den liksom, ska man göra, är den här skuggan då samma på den sidan eller inte, men jag tror att det ska vara powerful, jag tror det. Det är i alla fall den mörkbruna kommer jag börja med att använda. Och den kommer jag att applicera med en Makeup Store Shading Medium 706. Okej, så första steget är att den är väldigt väldigt pigmenterad. Gick på jättefint, byggde på jättefint. Superfint på alla sätt och vis. Alltså ärligt talat så förväntar jag mig att det här ska vara rätt bra. Jag har testat ganska mycket Gloss Gods paletter på senaste. Och alla de, det är faktiskt 3 stycken som jag har bara testat de senaste veckorna. Och de alla 3 är magisk formula. Så jag förväntar mig ganska mycket av den här paletten. Lite lite fallat, men jag har inte gjort min bas än så det spelar ingen roll. I like it. Jag kommer blända kanterna lite grann och då kommer jag ta en till pensel från Makeup Store. Det här är 711 Shading Large. Och den kommer jag nu bara blända kanterna med. Bländare som en dröm, det var inga konstigheter att blända den. Jag drar av lite pigment från den första penseln som jag använde, 706 va? Yes. I min lilla color switch. Sedan kommer jag gå in med nästa färg som jag har valt och det kommer vara då den här på andra sidan i paletten. Och det här är alltså den som heter då Strong tror jag. Det är alltså den lite mer rosa tonade neutrala matta då skuggan. Och den kommer jag lägga precis innanför den här och blända ihop dem. Ja, mer inåt på locket liksom. Jag gillade verkligen den här rosa, eller vad man ska kalla den. Båda skuggorna är lite annorlunda på färgen på mitt öga mot paletten. Jag antar att det är paletten i sig är rosa, det kan ta lite fokus. Mina ögon är gröna, det kan få saker att framhävas på ett annat sätt och så. Men jag gillar verkligen färgerna, det är dock väldigt, väldigt, väldigt neutralt. Vilket det känns också som att Linda Marie gillar, så jag förstår ju varför hon har valt lite mer neutrala skuggor liksom. Jag hade ju inte heller, ja, hade jag gjort en palett så hade inte jag gjort en neutral palett. Det hade inte riktigt varit genuin, förstår ni? Det hade, jag tror inte ni hade liksom köpt att det var jag som hade valt det. Men det här känns väldigt väldigt Linda Marie. Så att jag gillar det verkligen. De här blandar också superfint ihop. Så
I like it a lot. Lite Fallout. Den här skuggan då, den tvåan då, den lite mer rosa tonen, den hade lite mer Fallout och kick-up. Men det är väldigt mjuka skuggor och de är väldigt pigmenterade. Det gäller bara att inte gräva ner penseln i, utan att man bara liksom duttar emot, så får man upp tillräckligt mycket färg. I like it. Jag ser att jag har missat lite längst ner vid fransroten. Nu ska vi testa ett skimmer. Och jag vet inte riktigt vilket skimmer som jag ska använda. Men jag tror att jag börjar med den här skimret. Och det här tror att jag är Precious. Sedan kommer jag direkt gå in med det ljusare skimret här i mitten som heter Beautiful. Gud, Linda Marie, du gör mig så glad med dessa namn alltså. Amazing! Jag tar i alla fall en till pensel och det här är också från Makeup Store. Det här är 403. Och den kommer jag då använda för att packa på de här skimrerna med. Så att det blir fint på ögat. Let's go. Okej, alltså de skimriga var som smör. De bara applicerade perfekt alltså. Jag gillar dem verkligen. So far so good. De matta bländade fint. De skimriga är väldigt pigmenterade. Skulle vilja använda det här glittret. Men jag vet inte riktigt vart på sminkningen i så fall som jag ska använda glittret. Jag la den där. Utan att jag ska, vad ska man säga? Ska jag bara... Nej, jag gör det bara. Fuck it. Jag ska försöka få det så här lite mer sprinkle utav det. Glittret är ett sånt här självhäftande glitter som man bara behöver och trycka på. Jag tycker dock att det här är ett ganska kladdigt glitter. Så jag är lite sådär hur det ska lossna från mitt finger utan att förstöra ögonskuggan. Men vi ska se. Okej, jag kan nog få den där effekten som jag vill ha faktiskt. Ja, vad ser ni? Jag vill bara ha lite så här sparkle. Okej. Jag antar att jag kan bygga upp den här ganska mycket mer om man vill. Men det vill jag ju inte då. Eftersom jag bara vill ha som lite sparkles. Nej, det blir lite det där problemet som jag pratade om. Jag måste lägga lite nytt skimmer här nu. För att det blir liksom som att den lyfter lite. Skimret liksom. Hänger ni med att jag måste lägga på skimret igen nu för att jag liksom slår bort det eller trycker upp det liksom när jag duttar fingret. Hänger ni med? Nu kommer min hund. Paletten är jättefin men glittret är fan inte det. Jag är ledsen. I'm so sorry Linda Marie, men alltså nej. Jag ska se hur det känns med en pensel. Okej. Alltså jag kan ju få den här lite sparkle-effekten såklart. Men nej. Det är en jättefin palett, ni hade kunnat skippa glittret. För övrigt så blev det här jättefint med bara lite så här, ni vet, inte som ett täckande lag utan glitter utan bara lite sparkles. Men jag testade, jag har flera gloss gods paletter här som jag har testat på senaste då. Det här är I'm That Extra och som ni ser jag har använt den här, ni har säkert sett den användas. Ni har i alla fall sett den en gång hittills, kanske två redan när den här videon är uppe på Instagram. Det är också ett, den här är förut I'm That Extra, det är också en collab med Miranda som driver en skönhetsgrupp på smink och Facebook. Smink och Facebook, en sminkgrupp på Facebook. Det är också ett sånt glitter, jag hade problem med det här glittret också. Alltså det är samma princip, jag ska röra här i. Det är liksom nästan lite för kladdigt. Det blir jättefint så här på en swatch liksom. Men om man inte vill göra en helt heltäckande glitter så blir det lite för klumpigt liksom. Men den här paletten var också helt fantastiskt fin. Men jag måste säga att jag föredrar ju då ändå de här. Det här är Ice Cold, nej förlåt, Cold as Ice. Och sedan är det då Hotter than Hell. Det här är Gloss Gods två senaste paletter som inte är collabs då, om man säger. Finns säkerligen på hemsidan kvar. Jag vet att collab-paletterna är slutsålda. Men oavsett så, jag ska bara torka av det här glittret. Jag föredrar typ dem av den anledningen att det inte är något glitter i dem. Men det är synd för att jag måste testa glitterskuggorna lite mer. Det här är också en grej, jag får inte bort glittret när jag väl har swatchat det på handen. Jag hade samma problem här nyss. Ni ser att jag glitter på hela här när jag swatchade allting innan. Jag vet inte om ni ser. Och jag älskar glitterpaletter. Ni vet det, min på Pixie. Den nya Tati-paletten och allting. Jag gillar verkligen glitter i paletter. Jag tycker att det är väldigt, väldigt roligt att ha det i en palett.
Men det här funkar liksom inte riktigt, om jag ska vara ärlig. Vilket är synd, för paletten i sig, jag tycker absolut inte att det ska göra att ni inte är sugna på paletten. För Gloss Gods gör en helt fantastisk formula, men inte glittert. Jag kommer att sätta på ett par fransar nu, göra min bas och allting. Och sen ska vi wrapa upp det här och så ska jag prata lite mer om vad jag tycker. Så, nu har jag gjort klart. Jag la bara de matta som jag hade lagt här under ögat. Och sedan la jag faktiskt den här skimriga som är bredvid glittret, som jag då tror heter Unique. Den la jag i mitt inner corner och under mitt brynben också. Så stora liksom, i stora sammanfattningar kan vi väl säga, så älskar jag både de matta och skimriga. Glittret är ett pass för mig. Jag kommer testa det mer. Jag kommer uppdatera det ifall att det är så att jag skulle ändra åsikt. Synd, för jag gillar verkligen glittergrejer i paletter. Jag vet att inte alla gör det, men jag gör det. Men tyvärr så presterar inte den här så bra som jag vill i en palett som ändå kostar 300 kronor. Däremot så måste jag säga att det ser jättefint ut nu, när det liksom bara har, det är som ett sparkle av sparkles. Alltså det är bara lite liksom på hela locket, jättefint. Men det blir ändå ett pass för mig med den här skuggan. Dock måste jag säga att de andra 8 skuggorna är fenomenala, jättefina, jag är jättenöjd. Färgvalen är jättebra, så grattis Linda Marie och Gloss Gods. Jättefin palett, kan verkligen rekommendera det. It's Maggie approved. Men glittret, vi skippar det, vi hoppar det till framtiden. Ha det så bra nu, glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!